Jag behöver så jävla låta ja. Sitta ner. Hej! Hej! Du var då programledare på Paradise Hotel. Jajamän. Ja. Och vad säger du om programmet och säsongen? Nej, men jag kan säga så här, den här säsongen tror jag kommer bli den bästa ever. Och jag vet att jag brukar säga det, men jag har så jävla bra känsla för det. Jag tycker man ser det både, eller så här, redan på första programmen. De bjuder så sjukt mycket på sig själva. De klickar med varandra, de får väldigt bra relationer, vilket kommer bli väldigt spännande. Kanske en annan triangeldram också, vem vet? Var det liksom som du hade förväntat dig? Du berättade den här tiden, var det som du hade förväntat dig? Ja, alltså nu är det här min fjärde säsong, så att det är lite grann kan man ju själva rullet, eller vad man ska kalla det för. Men... Du sa ändå att det var en av de bästa. Jo, men det känns som att jag har fått väldigt bra magkänsla för dem. Jag tycker att de är sjukt sköna, roliga. Och sen också har vi ändrat lite programmet, vilket gör att det kommer kännas tajtare, tror jag. Så jag tror programmet kommer bli mycket, mycket bättre. Vad heter du? Claudia heter jag. Ja, vad kan du säga om deltagandet här? Hur har det varit? Hur har säsongen varit? Alltså det har varit riktigt roligt. Mycket spänning, mycket drama, intriger, kärlek, svek, tårar. Ja, det innehåller allting. Hur kommer det sig att du ville vara med på Paradise Hotel? Jag ville vara med i Paradise Hotel för att jag tyckte att det behövs lite fart och fläkt i tv. Lite färg som jag har sagt. Alltså, det behöver hända någonting roligt. Då tyckte jag att det passade perfekt. Var det som du hade tänkt dig det här? Nej, det var inte riktigt som jag hade tänkt mig allting. Men det var riktigt roligt i alla fall. Och vad tror du om säsongen nu då? Vad kommer tittarna att tycka? Tittarna kommer nog tycka att det här är en riktigt bra säsong. För den innehåller verkligen allting. Jag hoppas, alltså det var så jag känner. Jag hoppas att de känner detsamma. Ja, men du, vi får tacka vidare så ska vi gå här och se om det finns någon mer som vi kan prata. Tack så mycket. Du tack, tack. Ha det bra. Ja, du med. Du har varit med här i Paradise Hotel. Berätta lite. Ja, vad ska jag berätta? Det var jätteroligt. Jättekul upplevelse. Var det som du hade förväntat dig? Det var mycket bättre än jag förväntat mig. Jag har träffat jättefina människor. Det är det bästa. Varför var du med? Jag var sugen på någonting nytt, ett äventyr. Ja. Jag kände att det här är nog det ultimata äventyret. Ja. Mm. Var det någonting som hände som du tänkte att skulle bli annorlunda? Jag hade nog inte tänkt så mycket innan, tror jag. För det är så svårt att ha liksom, tänkt ut någonting när det är människor man inte har mött, ett hotell man inte har varit på och sådär. Och vad tror du tittarna kommer att säga om den här säsongen? Jag tror att tittarna kommer att tycka att det här är en jätte, jätte rolig säsong. Ja, tack så mycket. Ja, tack själv. Vi rör oss vidare här. Då ska vi se om vi hittar mer deltagare. Hej! Hej! Vad heter du? Ska jag hålla i den? Ja, kör här. Okej, Dominik. Du var med också i Paradise här. Ja, det var jag, tror jag. Vart var ni någonstans? I Mexiko. Ja, och hur var det? Det är mycket, alltså det är något man blir om faktiskt. Så det var många. Fick du några bra vänner? Och... Ja, alltså jag träffade så många bra människor. Liksom, och har kommit många så jävla nära, så man har fått typ vänner för livet nu. Och vad säger du liksom? Har du med dig många bra minnen eller någonting du kan göra med dig av här nu? Jag har jättemånga bra minnen. Alltså det är svårt att specificera just någon, men det är liksom allting har varit gott visst till någon andra sura minnen från i alla fall min sida. Så jag har njutit av det och liksom haft kul. Vill du åka tillbaka dit? Ja, det är... Ja, det har jag gärna gjort, men det får bli utanför kameran i så fall. Ja, men vad bra. Tack så mycket. Tack själva. Vi ska se om vi hittar några fler av dina vänner här. Ja, de är här. Då har du Sebbe. Ja, här. Sebastian. Hej, Sam. Hej. Nu ska du få prata om det här. Hur var Paradise Hotel? Det var väl typ som förväntat. Men jag kände också... Många har sagt att det är mycket uppgjort, fast jag tyckte absolut inte var uppgjort. Men jag tyckte det var jävligt roligt. Kändes det som att det var liksom på riktigt? Gömde man bort att man var Paradise? Nej, alltså jag skulle aldrig säga att jag glömmer bort. Men jag har en spärr i mitt huvud, så att jag vet oftast när jag blir kamera och allting. Så. Det kändes inte som att man var borta. Jag visste att jag var där, så jag tog vara på varje minut som var där. Och det var
med det att få mindre många andra, för att snart det går fort. Sen är man för mycket på det. Ja, vi får tack så mycket för dig. Vi ska ha en kort reklampass nu och ska prata med dig här. Vad heter du? Jag heter Matilda Lindgren. 22 år från Köping. Ja, och berätta lite om den här säsongen. Hur har det varit? Den här säsongen har varit helt galen och jag tror, eftersom jag har varit där och upplevt allt, så tror jag att det kommer bli den bästa säsongen som någonsin har sett. Det kommer bli helt grymt och hela utmaningen. Ja, så är det någonting som händer här som du liksom inte har förväntat dig? Det är en hel bra grej. Ja, alltså som sagt, allt kan ju ändå på Paradise Hotel, så det var jävligt mycket grejer som hände som man inte kunde förvänta sig. Det är ju... Var det mycket intriger? Det var mycket intriger och mycket kärlek. Det var sexigt, det var allt och det var liksom alldeles. Och det kommer bli så jävla grymt. Var det någonting du fanns så långa? Jag ångrar absolut ingenting. Man ska inte ångra det som en gång. Skulle du kunna tänka dig åka tillbaka dit då? Och göra om samma sak igen? Jajamän, jag skulle åka tillbaka alla dagar i veckan och om det 1000 gånger om. Alltså. Men du, tack lite för att du ville vara med. Vi ska gå vidare här till Isabella. Hej! Ja, hej! Hej, berätta lite om ditt deltagande i Paradise Hotel. Ja, jag var väldigt mycket. Nej, men jag stack ut en del i och med att jag var ganska öppen. Ja. Om mitt spelande och hur jag tänkte. Jag var för öppen helt enkelt. Du var för? Ja. Jag tänkte för högt. På vilket sätt då? Jo, jag tänkte, alltså, i och med att jag tvekade, alltså på vissa situationer så pratade jag med fel personer. Det har vi med här. Vad heter du? Just det, berätta lite om tiden på Paradise Hotel. Det var något av det sjukaste jag gjort, men det var en jättebra upplevelse. På vilket sätt var det så sjukt? För att allt är väldigt intimt, alla känslor är, allt är så starkt. Hur kändes det om min tid? Alltså, du har ju levt in i en liten bubbla, så det var så konstigt att komma till en ny. Det var jättekonstigt att komma hem, det känns konstigt. Har du liksom lite några nära bekantskaper under den här tiden? Ja, Bella. Vad tänkte du när du vill ha mig i Paradise? Vad var dina förväntningar och vad fick du med? Jag blev tillfrågad. Jag tänkte jag kör. Det blir kul. Det blir vad man gör det till. Jag är väldigt positiv och ser väldigt positiv på allt. Tjena. Är det bra? Ja, det är bra. Är du själv? Det är lugnt. Jättebra. Du, vi är här med oss nu på Expressen TV. Berätta lite om säsongen på Paradise Hotel. Jag tror att den här säsongen kommer vara den bästa säsongen hittills. Det innehåller allt, det är det. Känner du att du har förändrats som person liksom, under den här säsongen? Eller vad gick du in med för inställning? Min inställning, jag är ju tävlingsinriktad, så det är ju självklart att gå hela vägen. Och det som man känner efteråt är att det har varit en mental press som man inte är van med. Och att alla kanske inte är så som de verkar, utan det blir ju mycket genom att det är ett spel, så tänker många liksom, på olika sätt. Ja, det är väl det man tar sig, alltså, man får ändå tänka på att det är ett spel. Så. Och till tittarna då, vad säger du till dem då? Wow, ni vill inte missa det här på riktigt. Det kommer bli den bästa säsongen.